Hallå hörni, sånt är fett fint för er. Vad mig är det riktigt bra alltså. Idag är vi här i The Crew Motorfest och det är onsdag när jag spelar in den här videon. Och det är också den dagen de släpper uppdatering på. Så att det är en ny så här vecka i spelet med nya grejer, nytt tema och allt sånt. Och hela den här månaden är det Japan-tema, så att det var därför vi satt en japansk bil i början. Men vi har, ja kolla, direkt möts vi av Supran och... Är det... Oh my god, okej okay, det här är bra, det här är riktigt bra. Det är i alla fall lite Motorfest-avsnitt idag, vi har massa grejer att kolla in. Men först ut, åh vad nice. Vi är ju inne i liksom typ hubben i det här spelet. Jag är lite besviken för det här är enda stället i The Motorfest, i Crew Motorfest, som man kan gå runt fysiskt. Jag vet inte, innan vi fick Motorfest, jag bara, ja, men vi kommer säkert ha typ 10 ställen vi kan gå runt på fysiskt. Och gå runt till bilhandlar och gör det och gör det. Nej, alltså vi fick färre ställen. Det är så att det enda stället vi har vi kan gå runt fysiskt är liksom car meeten här. Och jag tyckte att, det här är bra. För jag tyckte att det var lite slöseri av plats. För att säga, du har kommit in i det här stället och så typ är det bara massa weird bilar eller motorcyklar som bara står placerade runt om. Men alla de här är liksom folks, här är det någon som har rank 1200. Så man kan lägga in sin egen bil för att vara med på den här custom showen. Så syns den för alla andra som går runt här. Men alla bilar som har varit än så länge i spelet har bara varit helt onödiga. Det har bara varit så här konstiga bilar som man inte ens... Oj, nu byts det. Som bara varit så här, varför är de här? Det här är dock riktigt bra. För nu är det japanskt tema den här veckan. Åh, vad nice. Att nu är det massa... Oj, kolla, det är vit interiör. Det var clean faktiskt, det gillade jag. Det passade jättebra till lila, så här midnight purple liknande. Fälgarna var dock otroligt fula. Varför har man den här fälgarna på den här bilen? De hade ju passat bättre på typ så här, den här i så fall. Okej, okay, Jesus. Men det här är nice, för nu är det så här Japan-tema. Så att de här bilarna på... Det här känns ju som att gå på ett car meet eller något. Okej, men det här har de... Åh, soft R34. Red Panther Edition. Okej, men det här har The Crew gjort bra. Låt oss kolla in topp 10-listan här framme då. Okej, fair enough. Vi har Supra, den ligger nummer 1 med 13 stycken likes alltså. Kan vi... Ja, nej, det här var den... Jag fattar... Åh, kolla här. Jadå! Okej, men jag fattar att de här ligger högt rankade alltså. Det gör jag. Jag köper det helt alltså. Okej, men kommer det komma någon bättre vecka än det här eller? Alltså Fast and Furious-bilar och japans tema. Kan det... På Motor Show i alla fall, på Custom Car Meet. Alltså kan det vara något bättre tema? För typ när det var amerikanska veckor för två veckor sedan. Alltså då var det bara så här... Det var bara konstigt. Det var bara weird bilar som... Så gamla bara weird bilar som bara var fult moddade som stod placerade överallt. Och förra veckan hade vi motorcyklar. Okej, vi får se. All right, vi har Supran i alla fall i pallplatsbil. Och den är... I en band som heter Japanese Custom. Då får man gamla RX-7an. Ja, oh, man får R34an. Jadå. Och så får man MK4 Supran. Okej, bra. Det är lite konstigt att det är gamla RX-7an dock. Att det var, för det är inte riktigt... Det är inte den man vill ha. Man vill ju ha FD'n. Och så istället får man farfar liksom. Okej, okay, för det är ändå så här heliga trion. All right. Vi behöver köpa det sen. Ja, men vänta. Det är därför. Det är för att man har ju dem i summiten. Det är därför som det är gamla RX-7an antar jag, och inte den man vill ha, nya. Eller ja, nio är ju 30 år gammal bil snart, men... Okej, låt oss kolla. Summit Contest. Vi har från förra veckan som det gick skräp för oss i. För att vi hade inga... Vi började köpa japanska motorcyklar för över 1 miljon och vi hade inga pengar för det. Så att det som är nice är att nu har vi rätt så bra med pengar. Vi är inne liksom i spelet, det känns riktigt, riktigt bra. Så jag tror att vi har... Har vi något bra pris den här veckan? Men jag tror att vi har riktigt bra... Aha, oj! Åh, det här är nytt. Summit Modifier Fair. Jaha, det finns Summit Modifiers. Det verkar så att den modifieren den här veckan är att alla bilar är equalized. Det spelar ingen roll vad för bildelar du har. Det enda som spelar roll är dina driving skills. Oj, men det där är ju sjukt ju. Det är typ första gången någonsin. Det är en ny grej i Summiten. Hur kan man se vilka Summit som har det i förväg? Eller? För vi kunde ju bara få se det här precis nu. Eller hur? Man ser det längst uppe till vänster så står det ju fair. Okej, vi kan få, om vi får silver, eller nej, om vi klarar eventen, om vi kör klart summiten så får vi Liberty Walk Outfit, och så får vi guldiga delar. Och om vi, vart är man säger reward details, om vi kommer på Platinum så får vi Liberty Walk Underglow som vi redan har. Okej, men vi kan få, så att det vi egentligen vill ha den här veckan då är guld, vi vill få gamla Fair Lady. All right, men
vi behöver skaffa bilar. Så vi behöver köpa det här kittet. Vi kan dock låna bilar. Neon Light. Då kör vi Vehicle Load. Jag antar att det är High Octane Edition, eller? Nej, Mitsubishi 3000. Åh, oh, fet. Nice. Okej, okay, vi lånar den här bilen då. Men det här gillar jag alltså. Det här gillar jag verkligen. För det betyder att det finns Summit som har liksom olika modifiers. Så att den här är som sagt inga bildelar spelar. Oj, den är moddad. Åh, oh, vad nice. Ja, vi behöver köpa den här ju. Skojar du? Ja, oh, japanska veckor. Det är nice. Oj, vi... Åh, oh, wow. Det här är nice. För förut när vi fått låna bilar, typ så här Crew 2, när det varit så Summit som har fått låna bilar, då har det bara varit i Platinum-bilen. Det har varit så ett event och typ så här, du får låna, om typ säger att det är så här, en speciell körningsäg du vinner för Platinum-pris, då får du använda körningsägen ett event liksom. Vilket har varit fair enough, och då har det varit kul att så här, prova att testa att köra bilen som man kan vinna. Men det här är ju helt nytt. Oj, vi är ju sjuka... Är det däcken som gör så att det är så här rött bakom oss? Det ser ut som så här Need for Speed med alla effekter. Det här var nice! Okej, så att vi har Japan-tema på summiten. Nej, det här känns jättebra alltså. Det här känns fett bra. Alltså, mina förväntningar nu för de andra lånebilarna vi har. Alltså, jag är nyfiken. Jag vill så gärna veta vad för bil vi kommer köra. Jag tycker bara om alltså, typ den stilen på bil vi har nu. Jag tycker bara om den här sortens bilar så mycket. De är så här, det är roliga bilar att köra, att kolla på. Alltså, det är någonting som händer. Man gillar det. Nu, jag glömde kolla hur mycket pengar jag fick från här. 103 000. Ja, det är ju perfekt. Så att jag vet att jag gillar verkligen bara så här tidig som 2000-tals modding på bilar. Det är så riceigt och det är så nice. Okej, så att Vehicle Loan, och det är samma sak här. Det är fair modifier på... Okej, det verkar vara fair modifier på allting förutom escapes och sånt, va? Ser ni? För här är det ingen sån... Här är det lilla plustecknet där nere, eller är lika med tecknet. Det är inte det här nere. Okej. Vi får checka. Nu är Mazda MX-5. Hur har de moddat den här? För jag, alltså, nya versionen av MX-5 moddad. Jag tycker den ser bäst ut clean, alltså. Gamla MX-5, men det är för att man moddar. Det här... Ja. Oh. Alltså, jag köper det. Jag köper... Är det en cabriolet, eller? Vad ser... Eller i taket hardtop? Nej, det kanske är hård... Nej, det ser ut som en cab-tak, alltså. Nej, de borde kört en hardtop, för de kanske inte har en hardtop den här. De borde... Oj, vad nice ut med bara massa små MX-5-or. Vad små vi är. Ej, vad nice. Vilket MX-5-gag, alltså. Okej, så nej, det var RX3, eller RX7 här fram. RX8, så heter den. Gud, RX8-orna är så billiga. Alltså, jag vet inte, jag har inte koll på RX8-marknaden nu. Men alltså, back in the days, typ 5-6 år sedan, du får den för 50 000. Problemet är att du kommer lägga 50 000 i olja per månad på den här lilla Dorito-motorn, alltså. De här vankelmotorerna i dem, alltså, de är sketchy. Men alltså, det är så nice bil. Jag älskar RX8-an. Jag har alltid tittat med coola, bara weird och skumma och bara... Jag älskar dörrarna också. Har ni sett dörrarna när de öppnas på dem? Riktigt konstiga bilar, alltså. Men de är, alltså, de är bara motorn är för opolitiga, alltså. Det håller liksom inte. Tyvärr, jag tycker jättemycket om dem dock. Så att så här, man ser dem säljs på blocket. Man bara, man fattar att ägaren bara vill bli av med den här bilen. Alltså, det är verkligen den känslan, tyvärr. Poängmässigt för vår Mazda Race då. Vad hamnade vi på? Vi hamnade... Ah, det var Mazda Race. Vad det är för? Det var bara Mazda. Kom och tänka på nu. 82 000 poäng fick vi. Alltså, jag tror vi kommer klara oss. För grejen är platen och medalj inte det vi riktigt är ute efter. Vi är ute efter guldmedalj här. Men vi ser till att klara alla eventen. För att så här, vi fick ju sjuka bonus för att klara alla event. Jag gillar att de började spice upp det lite dock. Det enda jag känner som jag hade var att ha också jättegärna i spelet. Det hade GTR. Okej, vi får se hur de har moddat den här. För den här bilen är inte jättemycket mods i det här spelet, alltså. Så jag är nyfiken på vad de har gjort. Men det enda som jag känner mig lite som hade velat se är att de hade fler liksom Platinum Summit-bilar. För det är bara fortfarande en Platinum Summit-bil per månad. Oj, okej. Okay. FIFA-youtuber-mods, alltså. Okej, det var så nice. Okej, så vi har Supror och vi... Ja, oh, vad nice med GTR-en. Okej, det här är race, alltså. Det där... Är det Fast and Furious mod på den? Nej, det var bara att jag trodde det var med så här grön... Åh, oh, vänta, är det ju Kiss Me Kombi-eventet ju? Ej, vänta, okej, okay, men den här kan vi. Vi kör om den här. Jag har kört den här jättemycket nu på senaste. Alltså, inte jättemycket, men... Det är fett bra race för snabba pengar, alltså. Okej, okay, så det här racet kan vi. Vi behöver undvika AI här i början, för de är sketchy, alltså. De är riktigt, riktigt sketchy. Nej, men jag vet inte. Det jag känner att jag saknar bara, för det var det som var samma sak med Crew 2, är att... Ja, vi tar mig förbi. Tack. Tack. Tryck förbi. Ah, nej. Men det är att det är bara en Platinum bil per månad. För det blir så här att de vissa summits blir bara så här, det finns inga bra event den här summiten, ingen annan att köra det.
Nui Motorfest finns ju flera anledningar att köra för att du får så mycket andra bonusar och sånt. Men jag gillar verkligen när man grindar och jagar en platinum bil. Det är bland det roligaste man kan göra i The Crew, tycker jag. Så att jag önskar att de hade haft fler platinum bilar. Men det de har ju inte bara en bil per månad, utan man kan också få den här Battle Pass-bilen. Så det är ändå sånt. Så att de har ju ändå fler bilar man ska tänka efter på riktigt liksom. Men det hade varit nice med bromsar. Okej, we're back. We're back, baby. Och vi är omkörda av absolut allt och alla. Rest in peace. Den här kurvan får fritta grejer. Så kan vi... Jag måste säga, jag gillar verkligen det att man får låna moddade bilar. Det är skitkul när man säger moddat bilarna helt sjukt också. Det här gillar jag verkligen. Och just att så här, det är japanska bilar. Det är de som är roligast att låna i bilspel. För att så här, de kan vara moddade rätt. Alltså att låna en Lambo är soft känsla. Men så här, den är antingen gul eller grön. Alltså så här, det är det. Kommer den vara orange? Kommer den vara svart? Vem vet? Men med det här, det är så här, vi får en guldig GTR med gult neon och guldiga däck. Alltså så här, det kan vara så random på vad man får liksom. Okej, hur mycket poäng fick vi från här då? Jag älskar eventet, det är så 112 000, nice. Det är så kort, det är så nice, det är bra betalt. Bra summit event också. Får vi vanlig XP för det här, eller funkar det? Får vi typ så här compete XP? Nej, jag vet inte hur vi fick det alltså. För man vill ju gå upp i orange level också, det hade varit dröm. Men okej, det är dags för oss att köpa bil nu då. Vi kan köra escapes och sånt, men vi kommer behöva köpa det för att kunna köra resten. Så att då är det race med gamla RX7an, Supran och R34an. Ni vet vad vi ska göra. Okej, kan vi köpa bundle på det här förresten? Kan vi köpa alla tre samtidigt? Så får vi säkert några rabatter, hoppas. Är det 700? Ja, det är ju pengar alltså. Vilken bil som kostar så mycket? 700 000. Okej, det är bara... Men vilken är det som kostar så mycket? Kan vi kolla det där? Supran kostar 360 000. Så att kanske den är kanske som den dyra då. Supran för 360 och RX7an för 300. Och sen R34, vad kostar den? Är de så dyra? R34 är jättebillig. Varför är den så mycket billigare? Okej, ingenting makes sense. Så att så vi får ändå rätt bra rabatt ifall vi köper alla... Eller lagom rabatt. Men vi får i alla fall rabatt om vi köper alla så här. 175 000. Okej, så vi får egentligen R34 gratis. All right, köp alla tre. Japanese custom. Åh, vad nice. Jag gillar det här. Nu har vi bara 1,3 miljoner kvar dock. Jag gråter. Jag tycker det är nice att man tjänar bra med pengar i spelet dock. Jag är lite orolig för hur det kommer vara med pengarkärning sen när vi har klarat alla event och sånt. För då kommer du inte kunna få så här pengabonusar. Typ nu får man det lite så här randomly här och där. Ja, du fick 100 000 för att du klarade en spellista. Man bara, tack. Helt ärligt, det finns bara en grej vi kan göra. Först och främst ska vi modda upp den här bilen till max. Så att, ja, vi kan sätta på guldiga delar på den här. Alltså. Men det finns bara en grej vi kan göra med den här. Alltså, och det är... Ni vet vad det är. Vi ska modda upp den. Men... vi måste. Alltså, jag är ledsen. Vi måste. Topp 100, vart har vi det? Ifall inte den är ett rankad. Alltså, ja, det är den. Det där är så nice. Okej, så att den här är ett rankad. Men vi får välja... Den är inte... 10 000! Oj, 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 vad folk har laddat ner. Skojar du, 10 000? Det här måste vara typ en av de mest nedladdade ju. Det är helt stört, den har fått 10 000 downloads redan. Det här måste vara en av dem. Okej, fråga. Vilken tror du är mest downloads? Supran eller R34? Vi kommer ju sätta på Fast and Furious mods på vår silvriga Skyline också. Så 10 000 leder den här med livery. Ska vi kolla hur mycket... Kan vi kolla hur mycket R34 har då? Customize. Livery... Och sen topp 100. 11 000. Ja, den vann alltså. Den vann. Okej, så att fler pers har laddat ner R34 alltså. Vilken är nummer andra plats då? Det är samma, fast man får välja färg själv. För den här har silverfärgen inmoddad. Den här kan man själv välja. Okej. Så att alla är ju bara Fast and Furious. Alltså, här är första som inte är Fast and Furious. Jesus Christ. Okej, ja, det är... Det är så det är bara. Alltså, de bilarna är så ikoniska. Och det är det som jag tycker är så tråkigt med de nya Fast and Furious-filmerna. Att så här... Jag minns inte en enda bil från de filmerna. Alltså jag minns typ att de är uppe i rymden i något avsnitt. Alltså förra filmen var det, va? Jag kommer inte ihåg vilken bil de hade. Det var en gammal bil, va? Det är så svårt att minnas bilar när de är i Fast and Furious-filmerna. Och det är det jag menar. Det är för att så här, den här bilkulturen av Mega Rise och bara varenda mod som finns. Alltså den är ju, det är ju 2000-talet liksom. Det var bättre förr, alltså. Det var så mycket bättre förr. Vad nice. Jag älskar det. Jag tycker det är så mycket roligare. Alltså, det är så mycket roligare än att det bara ska vara så här clean och soft. Alltså, jag älskar clean bilar, men så här, efter ett tag, så här, det är en matt svart bil med tonade rutor och svarta fälgar. Alltså,
det är inte jättespännande liksom. Man vet vad man får, det vet. Okej, vilken front kör vi? Jag tror vi håller det clean, va? Jag tror vi typ kör den här 15, för jag vill inte ha så mycket splitter så grejer. Dock gillade jag... Jag vet inte. Svårt, jag gillade ändå tonade... Nej, vi kör 15. Jag gillade ändå tonade lamporna, alltså. Det var rätt. Eller det kanske ser lite för moddat ut. Kanske skippa tonade lampor. Ja, jo, vi kör nog 16. Vi skippar tonade lampor. Front fender, vi har ingen wide... Jo, vi har wide body. Jo, men det gör vi, va? Vi kör vi wide body. Det är ändå soft. Och sen fälgarna minns jag inte, men de här får duga. Jag tycker om svarta fälgar, alltså. Jag är en sucker för det. Rims låter... De var klart. Speglar, yes. Åh, vad nice det här kommer bli. Alltså, jag... Som sagt, jag lever för såna här bilar. Här, sätt på det. Rear fender, check på den. Det hade varit så nice om en sån här Fast and Furious-bil i verkligheten ändå. Hade inte det varit skitkul? Okej, vad för vinge kör vi då? Visst låter vi stockvingen vara, va? Jag tror att det är typ den här de har i filmen, va? Visst är det någonting sånt här? Okej, vi kanske kör den då. Vi kanske kör en Fast and Furious-vinge. Okej. Åh, nice. Med clear coat. Jag älskar klara sådana. Nej, inte riktigt. Den där var inte dum, alltså. Den där var dock fetast, men jag vet inte ifall den är... Varför står det Roadboy på vår bil? Varför står det Roadboy? Nej! Okej, sista detaljen då. Är vi... Oj, vad snygg den var i vitt. Jag gillade det där, alltså. Vart har vi Metallic? Oh, kör vi Metallic? Ja, men den... Oh my god! Alltså, wow. För jag hade tänkt att vi skulle köra typ så här standard. Det här ser mer ut som Fast and Furious. Jag gillar den nog mer i metall. Den ser mer HD ut. Det här är alltså. Åh, den är så bra. Jag älskar den här bilen, alltså. Det är så riktig barndom för mig. Det här är, alltså, jag är 7 år gammal och sitter och käkar och boymacka liksom och kollar på Fast and Furious. Det här är det liksom. Nej, den är så bra, alltså. Den är så bra. Okej. Nice, och den är maxad. Är vi redo eller? Är vi redo, mina vänner? Och så är det kolsvart ute. Vilken tragedi. Alltså, wow. Jag älskar Supran. Alltså, det är någonting med... Den är bra i The Crew också. Den ser riktigt bra ut i det här spelet. Ja. Skojar du? De hade bra mods till den. Det går att göra den snygg också. Det här känns bra ju. Åh, vad glad jag blir. Jag är så glad att Supra är tillbaka i bilspel också. Det var ju några år där de inte fanns några bilspel, för att de ville inte promota illegal street racing. Det var jättebra mods den här bilen. Wide body, fronten är det enda jag hade kunnat önska lite mer av. Men för jag tror inte jag vill sätta på någon mega splitter, men den ser lite naken ut utan splitter nu också, så att det kanske behöver sätta på någonting. Men åh, vad nice. Jag ändrade fronten på den, men alltså, kan vi bara ta en sekund och uppskatta den här bilen? Alltså, den är magisk. Jag älskar den. Okej, just nu inte vi kommer inte ha några mods på den. Alltså, eller i alla fall prestanda mods, tror jag. För att den är ju, summiten är fair. Men låt oss maxa där. Kan vi... Ja då! Åh, vad nice det här är! Nej, alltså, jag vet inte. Jag är bara en sucker för såna här bilar. Alltså, jag är ledsen. Jag älskar dem. Vad nice. Oj, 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 vad vi är långsamma dock. Vad är det här? Varför är vi sist? Jag har inte ens haft en chans, liksom. Jag är ju toksist. Åh, så sitter vi på fel sida också. Precis som det ska vara. Det är någonting jag har på min bucket list. Jag vill ha en... Visst heter det vänsterstyr? Ja, det är vänsterstyr. Jag vill ha en vänsterstyr bil i Sverige någon gång, alltså. Bara riktig import, alltså. Direkt från båten, liksom. För så, jag gillar det med BRZ-en, att den är japansk och så här, allting står på japanska på olika konstiga ställen, och när du lyfter på saker så står det på japanska. Det är nice, men man vill ju ha en hel import, alltså, som är så här byggd för japanska marknaden, fattar ni? Så att så här, ingenting, alltså, bilen pratar inte ens engelska liksom. Det ska vara så. Det ska vara den känslan. För det är så här, alltså, det finns mycket japanska tech och sånt på BRZ-en, men det är ändå mycket som är engelska, och liksom airbag-skyltar och sånt är på engelska, och liksom sån här varningsgrejer, allt sånt är på engelska. Man vill ju ha att allt är på hel japanska, och att ratten sitter på andra sidan. Det ska vara full import, alltså. Det är drömmen. Det vore så nice. Jag måste skaffa en riktig så här riktig importbil någon dag. Men det, alltså, det är så hemskt, och alla grejen är att det är inte bara jag som tycker om såna här bilar, tyvärr. Alltså, jag vet inte vad som har hänt. Jag tror att det är ett, liksom, de som växte upp och börjat kolla på, alltså, kolla mycket på Fast and Furious back in the days. Alla vi har blivit liksom vuxna och så här har råd att köpa de här bilarna nu. För jag kommer ihåg, jag var ju 10 år gammal, satt och kollade på Blocket hela tiden.
satt och kollade på R34 Skylar, jag satt och kollade på Supra, jag kollade på RX7, har aldrig funnits på Blocket, men jättesällsynt alltså. Det var så här, det fanns någon på Danmark här och där liksom. Men alltså, RX7 fanns inte på Blocket, men just jag satt alltid och kollade på Supra och kollade på liksom Skylines och grejer på Blocket. Alltså, då var inte priserna hemska. För 10-15 år sedan när jag var liten och kollade på dem, det var inga hemska priser alltså. Men nu, alltså så här, du behöver sälja njure ifall du ska råd med den. Det är helt sjukt. Och sen så här, alltså typ den fattigaste av fattigaste Supra du hittar. Typ så här, du hittar en Supra med så här, automatlådan nerkabbad och bara allt är bara fel. Och man bara, ja, och så här högerstyr. Man vill ha, som sagt, man vill ha vänsterstyr. Då är det så här, ändå kostar den 1 miljard. Man bara, varför? Men jag tror att det som har hänt att så här, folk uppskattar de här riktiga japanska legendbilarna liksom. Och priserna bara katastrof skjuts iväg på grund av det. Det är Tokyo Drift-skatten alltså. I wonder if you know. Den låten förstörde bilmarknaden alltså. Hela den filmen, alla gamla japanska bilar bara sköt i höjden efter det. Men jag tror alltså Fast and Furious-skatten, alltså det är på riktigt, den finns. Alltså just eftersom den syns i de liksom, filmerna och de bilarna därifrån. Alltså såhär, man vill ju mycket hellre ha dem. Gud, jag gillar Supran. Den här bilen, wow vilken bil mina vänner. Wow vilken bil. Den är 10 av 10 alltså, den här är 10 av 10. 258 kom vi in på, 96 000 poäng. Mina vänner, världens varför ni kollar på dagens avsnitt. Vi har haft det så nice. Alltså vilken nice bil det här är. Hörrni, ta hand om er, vi syns och hörs. Må bäst. Tja då.